Hej. Jag... ja, precis. Jag får se den här posen igen. Här är jag. Här är jag. Och jag heter? Jag heter Sandra Wickberg. Jag är 20 år gammal. Mm-hmm. Jag vill höra dig sjunga, så är det. Ja. Okej, okay, då kör verkligen. Mm. Vad ska du sjunga för något? Bust Your Windows med Jasmine Sullivan. Ja, yep. Okej. Okay. Var så god. Tack så mycket. I bust the windows out your car. Hey, after I saw you looking right at her. I didn't want it, but I took my turn. I'm glad I did it, cause you have to learn. I must admit it helped a little bit to think of how you felt when you saw it. I didn't know that I had that much strength, but I'm glad to see what happens with it. You see, you can't just play with people's feelings. Tell them you love them and don't mean it. You probably say that it was juvenile, but I think that I deserve to smile. Åh, du får inte riktigt... Jag tror att du får ingen kontakt med mig. Jag vet inte om det är som er också. Det blir ingen kontakt riktigt. Och det nystar garn och... Och det är lite uppaxt. Ja, jag är lite nervös. Ja. Ja, det känns lite grann som att du stressar över det hela istället för att gå in och njuta. Mm. Jag chansar på att det ska blåsas lite liv i dig. Mm. Så att du får ett ja av mig. Du får ett ja av mig med. Så du sticker ut. Tillräckligt mycket för att gå vidare till slutaudition, tycker jag. Du gör det också, va? Nu är det så här att det finns... Ska hon få en guldbiljett, eller? Jag ska bara se om jag kan få sätta på den här, så ska jag se om jag kan få in... Jag har precis installerat den här grejen, det är så jäkla skönt. Jag känner att du har förstått, du har gjort matematiken i huvudet, va? Det är liksom... Det ser bra ut. Jag ska se... Jag ska se så här... Framåt! Ska gå framåt här. Iris... Där! Kom och gilla. Hur styr du, Anders? Jag styr Iris. Styr Iris till vänster. Iris. Hon blir rädd. Hon är rädd för där. Duktig tjej. Duktig tjej. Pappa tjej. Nej, jag styr bort henne här borta. Bra jobbat, Sandra. Tack så mycket. Ja, så får det bli. Grattis. Tack så mycket. Tack. Hej.